Vi sitter här på Vasastan i Göteborg och kollar på Barcraft och samlar i underbara nördar. Vi har Johan och hans flickvän. Den här ikväll och vi har storbildsskärmen här uppe. Och vi kollar alltså på Starcraft 2-matcher live medan vi äter och dricker god mat. Ni kanske känner igen er. Ja, det är samma ställe som när vi väntade på releasen av Starcraft 2. Vi kom ju aldrig dit va, men vi tänkte att vi kompenserar det genom att komma hit nu istället. Jippe kommer ta lite i Stabless Shot sen. Och vi kommer tillbaka lite senare när jag blir lite fullare och blir lite roligare. Oj, förlåt, jag kollar matchen där uppe. Det är Starcraft 2. Det är väldigt mycket just nu här på Vasastan. Säga som så här, initiativet är klockrent. Väldigt roligt. Det är lite som en sportbar i centrala Göteborg, fast det är e-sport. Vi har snackat om att starta en egen e-sportsbar. Vi får se vad som händer med det. Det kanske är lite fyllesnack. Vi har haft en mycket trevlig kväll här. Vi har Johan med oss. Hans tjej och så har det Gickelsen dykt upp här till vänster här. Man blir aldrig av med honom. Vilket är jävligt bra, naturligtvis. Och stort tack egentligen till Barcraft-gänget som har arrangerat det här. Mycket bra arrangerat. Och jag hoppas att detta återkommer i alla fall, för att detta har varit väldigt trevligt. Nu ska jag hem och ta hand om en liten sak. Barn. Och ni får ta hand om er. Släpp ner till ölen och så dyker vi.